vad duktiga. Jag var duktig. Kom, Petro. Jag var duktig. Ja. Oj, vad duktig. Jag var duktig. Oj, vad duktig. Ja, vad säger man? Ståndskall. Och smyga på åt en ung hund. En karela hanne som på... Det är farsans. Den är ungefär ett år och 5 månader. Jag släppte båda hundarna, min jämtik Greta. Hon drog iväg och jag såg att det var någonting på gång. Samtidigt då är Petro vid mig, ungefär 150 meter ifrån, och så börjar han skälla. Och då gissar jag att det är någonting som har gått undan, så kommer det mot oss. Men det drog. Och jag tänkte att nu är det stolpe ut igen. Men den for och rundade och jag lyckades komma runt och sen stannade på det här stället. Det var tälskotta och smyga. Tätt och jäkligt. Sen började jag känna att vinden var i nacken när jag började smyga på, så det kändes som att nu är det inte länge. Och sen var Greta på väg tillbaka hit. Och skulle hon komma, då hade jag farit. Ja, Petro. Men det gick vägen, jag gjorde en rusning mot hunden. Jag fick ett läge. Och det small. Så man ska inte klaga. Livet kan vara sämre. Jag får det till 22 pinnar det här, så att, ja, vad ska man säga, det kanske är första och sista av den här storleken. Jag är nöjd. Det är väl de man kan säga. Välkommen till älgjakt i Lappland. Fint.
Det är ju helt sjukt. Va? Det var en lugn träff först. Fan vad sjukt. Det är helt sjukt. Ah, ja.
får ringa och fråga om tillstånd. Du måste skynda den, den på 60-70 meter. Jag måste ha ett svar. Grattis. Det är kul med älgjakt. Jo. Ibland går det lite annorlunda mot vad man har tänkt sig. Tänkte att jag visste att någonting skulle hända. Jo. På en sån jävla resa. Det var sjukt, vi går över bäcken och surrar där och så bara... Det står fan, det är nära sånt. Försöker skynda sig för att hunden är efter andra älgar. Ja, ja. Det var det roliga över. Nu börjar jobbet. Nu är jag och Holger på väg ut på en liten eftermiddagsväng. Klockan är 21 så att det blir en kort sväng. Vi får se hur det går.
grejer och försöker smyga och kolla vad det är för djur och det. Och kanske om hon kommer åt så skjuter hon eller ja. Sätta mig i bilen här och vänta och jag såg på GPSen att det drog som de blev skrämda Marie eller någonting, men då tyckte jag mig höra ett skott och hundarna stannade också där nu. Så kanske hon fick skjuta åt Greta. Ja, vi får hoppas. Hon har gjort sånt där fint arbete. Ja, jag hade rätt. Jag hörde ett skott. Marie ringde nyss. Så hon hade skjutit en tjurkalv åt Greta. Så det här blir kul. Nu är jag på väg dit och ska hämta hunden. Då får man gratulera henne också. Det var ju kul. Här är Marie, de här Åsa-Nisse-jakterna. Det säger jag ju bara. Ja, det är så här det funkar med älgjakt i Lappland. Och det är tur att man känner ibland grannlagen. Det var fint. Thank you.